Smite. Som bestämmer alltså, det är inte hässigt. Jag ska när det är 20 sekunder kvar. Nej. Nu. Nice. Retard. What? Birthday, heard you looking for the shit. Go get some tissue. Let's pay some bills, pockets better than this swisher. It's like a ship, shorty, about to drop it. Kom igen nu, Max. They're bots. So fucking easy for me. Ska vi köpa? Ska vi äcka? Är här vi äcker? Ja, men då köper jag.